Aí, opa! Craft? Yay! Yay! Strength! Yay! I'm feeling more with craft on the moon. I'm going to have a game today. True, yeah. I didn't forget to do. Six. Damn it. Hey. Fusk! Ingen fara, det är en fiende kvar. This is going to go worse. Maybe. Nej. Det blev jämnt. Ja, det var sämre. Mm, det var det. Hade jag någon som... någon craftsak alls på? Nej. Är det värt att skaffa den där kanske? Nej. Spara min fate. Ah, det får gå så här. I need my strength. Fyra? Mm. Nej, jag tänker till Tony. More ponies! More. Med ett stall. Why not? Mannen som talar med hästar? Nej, mannen som tar bort hästarna och sätter dit nya. Oh. Nej, alltså, vad är det med dig att få massa jävla, oh, loot this, take this, item this? Ja, eller fusk. Uh-oh. Good morning! Your followers hate you. Right, you what? Som sagt, det var den enda followern han hade. Jag är glad. Ja, det var hans enda follower. Ja, jag förstår det. Oh, Jesus. Uh-oh. Oh, really? Yep. He's too strong. Ja, det är discard-pilen det här. Mm-hmm. Det var inte mycket som jag hade discardat. Det är inte skattkistan som han använde förut. Guldstatin som någon av er sålde. Sword of Light. Vad jag tror jag faktiskt. Fan, jag tyckte vi hade lyckats göra oss av med din förbena, ditt förenade svärd. Ja, med mer kung. Vi är en sjua rakt av så. Yes. Jag kollar igenom de andra också, det var därför. Yes. Okay, looks like we need to stop this dangerous philosopher. Jag vet inte hur det var. Konstiga filosofier. Godnatt. Jag måste få en etta nu, eller hur? Nej, du. Det nej. Nej, det funkar. Nej. Strength! Oh, strength battle! Oh. No, I don't think so. Congrats. Oh, I won! Yes! Oh! Jesus. Oh! That's kind
kind of nice. Vad fan var det för någonting? Ett svärd som gav mig plus 2 strength i combat. Ja, den andra funktionen var det egentligen läsa. Ja. Mm-hmm. If you want to kill someone, they die. Ja, just det, nu får du teleportera vart du vill. Use your newfound power to attack the philosopher. Jag skulle inte tro det, det funkar bara om jag får spela med craft, men det kommer jag inte på. Shit, var ska man gå någonstans? Jaha, nej. Nej. Jag kommer fan inte vara med fans, för nu... Staven kan jag inte språka upp tyvärr. Nej, det är bara ljuskriga. Kråkan går hit! That is why not. Jag vill YOLO the Enchantress. Det är lugnt, jag fortsätter att träffa alla mina craftiga saker. What? Cyclops. What are you crafting? Hey! Hey! That's evil as fuck, what the fuck hell? Fuck you. Oh my god, just det. Bäst skill, liksom. Jag gillar det, och sen ska jag anfalla och säga nope, you're mine now. Epic pirates. Fan, det betyder att man kan göra det mot typ när man möter ängeln eller djävulen också. Tur med dina kroppfiender hela tiden. Jag gillar kär. Autokill. Ja, oh, man, dude. Vad går du inte autokillar och allting? Someone stop him! He's a monster! I don't know how. Simon, stop him! No! What? Nej, ingen vill ha gästen. Jag glömde bort att gästen låg på det kortet där, så fuck that card. Gäster. Alignment, oof, fan. Har du en alignment bound items på dig också, eller? Ingen aning. Usch, så jävla mycket saker. Tror du har det? Ser inte ut som det. Jag tror inte det. Nice. Jag skulle vilja bli neutral faktiskt. Yep. Grattis. Nice. Så kommer Fen gå vidare bort mot staven där borta, ser jag. Ja, precis. Hello, birdie. Birdie nam nam. Stranger. Grants your spell. Discard pile and take one of your choice. Oh, god. Ooh! Craft!
spell if you craft. Ooh, spell sword. Fan, okej, okay, vi gör om mig med min magic scepter. Ska jag encounter eller pressganga den? Risk encounter och... jag får att det fanns något kul som fan, jag ville ha. Fan, mycket spel som kastats. Ja, det finns ju mycket som helst. Växa slow motion, balls, or preservation, stays, type. Vad ska vi kasta för någonting då som vi inte behöver? Ja du. Jaså. Det läskiga med den är att rulla dubbel så dödar den en random follower. Ja, just det. So what? My follower. Yeah, they are kind of useful. More than that fucking sword. Ja. What? Och får bara välja mig eller sig själv. Jag vet inte hur länge man själv mot fuck. Vet inte du om hur den där funkar om? Det ska vara kul att se vad som händer nu. Yep, ja, thank you. Vi fick två kraft. Thank you! I'm starting to like the fairy. I'm just using spells, that's it. Yeah. I still like the fairy. Nu är jag inte lika livrädd för varenda jävla craft-fiende nämligen. Oh my god, kan inte komma så strength 10 eller någonting? inte mot Dan heller. Gör någonting åt den där saken. Se vad fan jag fick. Jag fick fan inte se. What? Discord slänger upp mig hela tiden. Jaha, du. Oh, ice bridge. I don't want an ice bridge. Put a candle under it. Tror behövs mer än ett litet ljus. Tror inte ett litet. Precis. Ett. Ja. Yep.
Why not? Jag höll på att skratta ihjäl mig när jag fick den, eller när en NPC fick det där pettet efter att han, en annan, jag tror en annan NPC hade gått och dött, och då fick den NPCn det komma fram till hans grejer, plockade upp allting, plockade upp den där och dödade sig själv. Worth it, eller va? Och sen vann jag. Underbart. So close. Ja, just det, det är inte bra. Du är neutral, ja. Yeah. Jasså. Grattis! Tack. Ja, du blev lite villebråd just nu. Det är lugnt, ni alla kan komma och döda mig. Jag börjar få en litet gäng nu med sån där. It's a no-go. Han vann ett guld. Mm. Betyder det att Jimmy förlorade ett guld då? Det gör ju inte det. Vad hans guld jag fick. Okej, okay, så det gör jag. Fate, oh, I like fate. Ett eventkort så under dagen nu så kommer alla att få hela ett liv eller fylla på ett fate. So, a lot of stuff. Miner. Ooh. Oh my god. Ja, ah, fast jag har ju... Jo, jag har ett guld. Jag har ett guld. Tur. Så trycker jag på fel och... Tar jag någon som follower istället? Ja, men kan jag inte få... Allvarligt, bara för att du måste berätta den där saken. I want that object!
Nej, det gör du väl inte. No, apparently I don't want that object. Du kunde ju... Ja, ah, just det. Mm. Like that event. Varför vill du ha liv för? Nej. Fuck. Jaha, det är min tur igen. Just det, jag rullade i ondska. Stompar den? Nej. Ah! Nej, det är okej. Jag behöver inte den. Va, fick jag... Ja, just det. Du fick tavernan. Nästa gång det är din tur så får du erbjudandet att åka färja över till templet. Jaha, ja, okej. Jaha, den kommer ligga kvar tills... Men det här sker hela tiden. Tills det blir natt. Asså. Coolt. That's pretty OP. Mhm. Supposed to do? Die. Yeah, apparently. Ja, det är ju rätt schysst. Uff. Bara problem med att de vaktar sig. Där har vi en strength D. Det är bara så att Don har en massa items också, så han är jämn med den där. Fast, nej, han har till en fördel för idag. Jag kan evada den också. Ja, man får evada det, just det. Det är bara så att staden är starkare.
till det. Reroll! Nu kan ju du gå till mitten. Ingen idé att du fjandar runt här. Jag har för lite styrka. Nej, det har du inte. Du vet om att du bara behöver reda staten, va? Nu är bokstavligt talat. Du väljer ju styrkevägen eller kraftvägen runt. Vad ska du behålla och vad ska du göra av med dem? Ja, jag höll på att läsa extra noga på armorna. Ja. Jag förstår det. Helt meningslöst. Första man hör. Alltså, det är snart 3 pers som kommer att börja typ jaga dig. Så. Det såg bättre ut. Stop him, someone stop him! Så är jag. Ja, just det, får du välja om du vill åka båt över eller om du vill rulla din tärning. Båt? Ja, du rullade ju förra rundan inne på tavernan och fick 6 och då finns det en boatman offers to. Till templet, exakt. Varför blinkar den röd för? Ja, det är oftast för att det är mitten sektionen och brukar den blinka rött för att ifall man är på andra sektionen så brukar man oftast få slåss mot sentinellen. Ja, men typ så här, man behöver väl en vattenflaska för att vara inne? Behöver inte det? Annars dör man. Nej, det är på varsin sida av oasen, ja. Det är vad? Du har en oas 2 rutor till vänster om den där. Ja, jag ser det. Ja, och rutorna höger och vänster om oasen är öken. Där förlorar du liv. Ja, oh, okej. Okay. Jag håller. Wow, du... Stickas. Lose 2 lives. Ungefär. Fem. Enslaved. Jag undrar vad jag vet. Nej, det gör jag inte. Jo, det gör jag. Du tog fel. 11. 7 mot 11. Ja. Ruh-oh. Yeah, screw you. Loss. Ooh. Awesome.